Yes! Nu vi har ju vår gyckleblomma för mamma i varje föreställning. Nu tänkte vi att vi skulle dela ut en gyckleblomma till publiken också. Och det brukar vi alltid göra till snyggast skägg. Snyggast skägg i publiken ska ha en gyckleblomma. Ja, vi ska alltså dela ut gyckleblomman idag, det gör vi alltid. Vi ska dela ut en till den publiken med snyggast skägg ska ha blomman. Alltså, jag tror ni menar att det är ju snyggast skägg som ska ha det. Jag tar det här killar. Nej, den vill ju inte dit. Vad gör du nu? Den fastnar. Ja, den vill inte för den vet att det är fult. Jag sa ju det här. Den har inte förstått det. Den kommer så. Jag tar det. Om du bara tar loss den, Alex. Du tar det.
stukat ja, bord. Jag har stukat bord. Stanna. Nej. Ett, två och tre. Ja! Ah!